Yeah, I know. Oh, so Jenny ringde nu när jag körde hit. Så sa hon, var är du? Jag är på väg till York igen. Ja, hon gjorde det var väl nu 4 slutar hon. Sen skulle hon till något möte för habilitering. Oj, vad du springer. Ja, som du springer. Vad så duktig du är. Va? Ja.